stick my very crab I am to the bark holder. Fucked up, Slim Collins.
Come on.
Det finns inget vi kan göra här. Thank you.
Thank you.
men jag vill ju inte bli utskjuten. Jag tror det finns två ökar. Kolla då till den första ökarna vatten.
Jag fastnar. Medic! Shut up, Ramos!
Det er ikke noe egentlig dittmann på et lag og dyppet inn i studiet og fattet det på.
Gustav, tar du fronten, eller? Thank you.
Nu kan jag reda hur fan de kommer ut landet. Andreas.
8, 8. Hvor er det? Til checkpoint 8, så er veien uforsvart over. Uppfattat. Slut. Över. Ja, vi kan ikke henge på. Viking ville at vi skulle følge med dem og angripe 8. Men drar vi herfra, så er veien... Hvor er Bravo egentlig? Det er lenger ned.
kontakt. Vi kjørte her. Angrep! Ingen ser forsvarsställningar utan vi tar upp alla band vi har, dynamit och allt. Vi stänger det på dem bara, fuck dig. Och sen så efter det här så kommer vi, wow! Oh, Warhammer! Jeg har vel prøvd å holde linje med han, ja. Det är blåa som går där i alla fall. Det är två stycken blåa som går där som är döda. Vilket innebär att det kommer att finnas fler. Det finns bara nu. Innan vi lämnar 60.
Stefan. Säg hej. Later. Okay.
Fredrik. Jag vet inte. Alla skadade är uppe. Ja. Okej. Håll i punkten. Någon som har med... Fredrik. Fredrik. Vet du om vi har punkten? Ja. Jo. Men för nej, för någon som har mer än ett liv. Kan jag springa dit? Var beredda för det kan komma till ordet nu. Så var det som att här är kontakt. Ja, det är du och Macke. Det är du, Macke och Stefan. Det är du, Marco och Stefan. Täck honom. Vad sa du? Håll koll till vänster också. Thank you.
fordon. Kanonskjuta. Går du längre in?
I'm in the trench, motherfucker. Here we see a nice bunker with rocks, wood, and a lot of moss. We had to kill a lot of forest to make this. And behind me, you can see a retard in his natural environment. the retard is very hostile when someone takes his meadow. Now we see the retard is moving on. Yes. It's mating season. And it's looking for someone to mate with. Apparently, the cola can. It's the cola bulk troll. Fotobomb. He's secretly. He's secretly sponsoring Coca-Cola. Just reflects how much of a loser he actually is. And there we have it.